sitter precis och skriver lite skriver in Georgs musik här till vår produktion med Norrbotten Big Band och Nisse Langgren. Så han har skrivit lite musik till den konserten, och då har han skickat här handskrivna partitur som jag lägger in i dataprogrammet här och skriver rent och gör i ordning stämmer och sådär. Så det ska bli jättekul. Vi åker ut med Nisse Langgren i mitten på april, tror jag. Och jag och Peter Dahlgren här från Norrbotten Big Band har också skrivit musik till den produktionen. Och några andra kompositörer. Så det ser jag fram emot mycket, och jag hoppas att Georg blir nöjd här med min transkription. Så får vi se hur det blir sen.